till Italien. Idag är jag på den italienska sidan. Diavolezza heter stället. Diavolezza, Lagarp. Men Lagarp ska jag till på eftermiddagen. Då får man ta en annan kabin upp på en annan topp. Det är fantastiskt karing för idag. Det kan inte bli bättre. Och backarna är helt fantastiska. Då kör vi! Woohoo!